söndag igen. Sen förra söndagen så har det hänt mycket i mitt liv. Saker och ting har förändrats för mig. Till det bättre kan vi ta tillväga. Något som tidigare varit svårt löser sig. Och nu, jag tror att det är slutgiltiga beviset på att 2010 faktiskt är ett bra år. Jag känner mycket stolthet och glädje inför det här. Och det har mina medmänniskor också visat. Det är aldrig för sent för en vändning liksom. Det finns alltid en till chans. Jag har alltså lärt mig göra kullerbyttor. Jag vet inte riktigt vad jag var när alla andra barn lärde sig göra det. Eller alltså, jag kunde först när jag var riktigt liten. Och sen glömde jag bort hur man gjorde. Och då vågade jag inte försöka igen. Sen hade jag den där riktigt hemsk idrottslärare som tvingade mig att så här, göra försök efter försök efter försök. Och jag bara lyckades aldrig. Jag blev snarare livrädd och bara kände ännu mer motvilja inför det. Och han hotade mig att han skulle se till att jag fick extra lektioner i kullerbytte på söndagar. Alltså det här med kullerbytte var tydligen väldigt viktigt för honom. Men jag vägrade. Och sen dess har jag liksom alltid när folk gör kullerbytte, då får man liksom rulla istället. Och det finns ingenting mer förnedrande än att behöva rulla. Man ligger där som en korva. Och alla andra bara hoppar förbi och så här. Som graciösa små älvor. Ja. Jag har mina vänner Elinor och Elsa att tacka för det här. För de, jag vet inte riktigt hur vi kom på det, men igår kväll så sa de: Klara, du går inte härifrån förrän du har lärt dig göra kullerbyttor. Och ja, det var väl grupptrycket helt enkelt. Men det gick. Jag ska bevisa det. Vad ska man säga? Jag har väl något extra. Idag, den här veckan, har varit nördig därför att igår så var jag i Kent-dimma hela dagen. Helt sanslöst. Jag blev först jätteglad för att de hade fått 2 grammisar. Jag lyckades inte se grammisskalan, vilket jag blev så arg att jag inte kan tv-sända den. Och, men 2 grammisar, yay! Hade Petri Star ett program då, där Marcus och Martin var och pratade. Och det var bara, alltså jag blev så lycklig. Alltså jag satt på tåget och bara, tokluna, jag satt på tåget såhär. Och typ ibland bara skrattade jag, bara. Ja, nej, men det var så bra. Kent, alltså de är så sköna i huvudet. Det är en klappramsa som jag håller. Den är cool. Så kul kan man ha ibland. Dagens tips från Klara. Nej, men ja, jag ska inte köra ett tips idag igen. Det ska jag. Och mitt tips är då, det här är mitt tips för idag. Astrid Lindgrens bok I skymningslandet. Så himla, min favoritbarnbok. Den har jag sparat nu för att den ska mina barn läsa. Alltså så bra, jag får lite rys när jag tänker på den. Nej. Tror inte att det var något mer. Nej. Jenny? Vi ses imorgon.